Lektion 1. Skapa en avkopplande atmosfär. Hej Anna, jag har funderat på att göra vårt hem mer mysigt och avkopplande. Hej John, det låter som en bra idé. Vad har du i åtanke? Tja, jag funderade på att skaffa några varma glödlampor för att skapa en lugnande atmosfär. Det är ett underbart förslag. Varmt ljus kan definitivt få ett utrymme att kännas mer inbjudande. Vad planerar du att få dem? Jag ska titta på det. Jag hörde att det finns en ny belysningsbutik som just öppnat centrum. De kan ha ett brett urval. Det är fantastiskt. Det är alltid spännande att utforska nya butiker. Har du förresten funderat på att använda dimmerbrytare för lamporna? Det är en bra poäng. Dimmers skulle göra det möjligt för oss att justera ljusstyrkan efter vårt humör och tid på dagen. Absolut. Det är trevligt att ha flexibiliteten att skapa olika atmosfärer beroende på tillfälle. Jag tror att det skulle få vårt hem att kännas mer personligt. Jag håller helt och hållet med. Det handlar om att få vårt utrymme att kännas bekvämt och skräddarsytt efter våra preferenser. Jag ska se till att kontrollera om belysningsbutiken också erbjuder dimmerbrytare. Bra idé. Medan du är där kanske du också vill titta på att få några mjuka, varma färgade kuddar och filtar. De kan lägga till en extra touch av mysighet i vårt vardagsrum. Det är ett fantastiskt förslag. Mjuka textilier kan definitivt förbättra komfortnivån. Jag ska hålla ett öga på dem också. Underbart! Jag ser verkligen fram emot att förvandla vårt hem till en avkopplande fristad. Det kommer att vara ett bra ställe att varva ner efter en lång dag. Jag kunde inte hålla med mer. Att ha en mysig och inbjudande hemmiljö kan göra stor skillnad i vårt övergripande välbefinnande. Absolut. Vår omgivning kan i hög grad påverka vårt humör och hur vi mår. Jag är glad att vi vidtar åtgärder för att skapa en mer avkopplande atmosfär. Jag också. Jag tror att det kommer att göra vårt hem till en plats där vi kan ladda och hitta fred mitt i våra livliga liv. Definitivt. Och det kommer också att vara ett trevligt utrymme att underhålla vänner och familj. Jag kan redan föreställa mig den varma och välkomnande atmosfären. Det låter härligt. Jag ska se till att prioritera att skapa den mysiga atmosfären. Vårt hem kommer att vara en fristad för oss och våra nära och kära. Jag är verkligen upphetsad över det här. Det kommer att bli en underbar omvandling. Låt oss göra vårt hem till den ultimata reträtten. Absolut. Jag kan inte vänta med att komma igång med det här projektet. Vår mysiga fristad väntar på oss. Lektion 2. Frukostplaner. Hej Anna, har du ätit frukost redan? Hej John. Nej, inte ännu. Jag planerar att göra några. Vad sägs om dig? Jag har ätit ett lätt mellanmål, men jag kunde gå för en ordentlig frukost. Vad funderar du på att göra? Jag tänkte piska upp några äggröra med rostat bröd. Kanske kan vi lägga till några sauterade svampar och spenat för extra smak. Det låter läckert. Jag älskar kombinationen av ägg och grönsaker. Vad sägs om att lägga ett strö riven ost ovanpå?
Bra idé. Ost skulle definitivt ta äggröra till nästa nivå. Och vi kan välja en sort som smälter bra, som cheddar eller gruyère. Jag kan redan föreställa mig den krämiga konsistensen och den ostiga godheten. Det får min mun att vattna. Jag är glad att du är upphetsad över det. Jag ska också göra lite färsk apelsinjuice till frukosten. Det blir ett uppfriskande sätt att börja dagen. Det låter perfekt. Färskpressad apelsinjuice är så uppfriskande. Det är också en bra källa till C-vitamin. Absolut. Det är viktigt att få vår dagliga dos av vitaminer och näringsämnen. Jag ska se till att använda mogna apelsiner för maximal smak. På tal om frukt, vad tycker du om att lägga till några skivade jordgubbar eller bananer på sidan? Definitivt. Färsk frukt skulle vara ett underbart tillskott. Det kommer att lägga till en popp av färg och naturlig sötmat i vår frukost. Jag håller helt och hållet med. Det är trevligt att ha en balans mellan smaker och texturer. Dessutom gör det måltiden mer visuellt tilltalande. Absolut. Presentation är nyckeln, särskilt när det gäller mat. Det förbättrar den övergripande matupplevelsen. Det är sant. Estetik kan göra en måltid roligare. Det är som en fest för ögonen såväl som smaklökarna. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss inte glömma toasten. Jag tror att lite hembakat bröd skulle vara perfekt. Hemlagat bröd låter fantastiskt. Lukten av nybakat bröd ensam är oemotståndlig. Jag kan inte vänta med att smaka på det. Jag ska se till att förbereda degen i förväg så att vi kan ha varmt, nybakat bröd till frukost. Det är fantastiskt. Det finns inget som doften och smaken av hembakat bröd. Det är tröstande och tillfredsställande. Absolut. Och det bästa är att vi kan anpassa den med olika smaker och texturer. Kanske kan vi prova ett smakfullt örtinfunderat bröd eller en söt kanelvirvel. Jag älskar din kreativitet. Dessa variationer låter fantastiskt. Vi kan ha olika alternativ beroende på vårt humör. Exakt. Variation är livets krydda, särskilt när det gäller mat. Det håller saker intressanta och roliga. Jag kunde inte hålla med mer. Jag ser verkligen fram emot denna frukost. Det kommer att bli en läcker och tillfredsställande start på dagen. Jag också. Frukost är den viktigaste måltiden och den är ännu bättre när den delas med gott sällskap. Jag är tacksam över att ha dig som min frukostkompis. Likaså. Att dela en måltid tillsammans är alltid ett nöje. Det är ett bra sätt att ansluta och börja dagen på en positiv ton. Lektion 3. Klä dig professionellt för framgång. Hej Anna, jag har funderat på personlig tillväxt och en aspekt som kom till minnet är att klä sig professionellt. Det kan ha en betydande inverkan på hur vi uppfattas på arbetsplatsen. Hej John, du har helt rätt. Att klä sig professionellt skapar inte bara ett positivt intryck utan ökar också vårt förtroende och professionalism. Det är en viktig aspekt av karriärutveckling. Exakt.
När vi klär oss bra visar vi vårt engagemang för vårt arbete och visar respekt för oss själva och andra. Det sätter en hög standard för professionalism. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att komma ihåg att professionell klädsel varierar beroende på bransch och arbetsplatskultur. Vi ska alltid klä oss på rätt sätt för den miljö vi befinner oss i. Det är en bra poäng. Olika arbetsplatser kan ha olika formalitetsnivåer. Det är viktigt att följa klädkoden och anpassa sig därefter. Absolut. Att vara uppmärksam på detaljer som skötsel, renlighet och lämpliga klädval kan göra stor skillnad. Det visar att vi tar vårt arbete på allvar. Jag håller helt och hållet med. Uppmärksamhet på detaljer är nyckeln. Det handlar inte bara om kläderna vi bär, utan också hur vi presenterar oss som helhet. Det handlar om att projicera en professionell bild. Exakt. Vårt utseende kan tala mycket om vår arbetsmoral, uppmärksamhet på detaljer och engagemang för våra roller. Det kan lämna ett bestående intryck på kunder, kollegor och överordnade. Du har helt rätt. Att klä sig professionellt kan öppna dörrar och skapa möjligheter till karriärutveckling. Det är en investering i vår professionella tillväxt. Jag kunde inte hålla med mer. Och det handlar inte bara om den yttre uppfattningen. Att klä sig professionellt kan också öka vårt eget självförtroende och tankesätt. När vi ser bra ut mår vi bra. Det är så sant. Förtroende är en viktig tillgång på arbetsplatsen. När vi känner oss trygga är det mer troligt att vi tar oss an utmaningar, uttrycker våra idéer och gör en positiv inverkan. Absolut. Att klä sig professionellt kan ge oss den extra ökningen av självförtroende. Det är som att ta på sig en rustning som förbereder oss för framgång. Jag älskar den analogin. Att klä sig professionellt är som att bära vår rustning av framgång. Det hjälper oss att möta dagen med självförtroende och motståndskraft. Definitivt. Och det är viktigt att komma ihåg att klä sig professionellt inte betyder att offra personlig stil. Vi kan fortfarande visa upp vår individualitet inom gränserna för professionalism. Du har helt rätt. Det handlar om att hitta balansen mellan att uttrycka vår personliga stil och följa förväntningarna på vår arbetsplats. Det handlar om att vara autentisk och professionell på samma gång. Exakt. När vi hittar den balansen skapar vi vårt unika professionella varumärke. Det är en återspegling av vilka vi är och vad vi tar med till bordet. Jag kunde inte hålla med mer. Vårt professionella varumärke är en viktig aspekt av vår karriärtillväxt. Att klä sig professionellt är bara en pusselbit. Absolut. Det är en kombination av våra färdigheter, kunskap, attityd och hur vi presenterar oss själva. Att klä sig professionellt är ett kraftfullt verktyg i den ekvationen. Väl sagt. Låt oss fortsätta att prioritera vår professionella tillväxt och komma ihåg effekten av att klä sig professionellt. Det är en investering i vår framtida framgång. Lektion 4. Favoritupplevelser. Hej Anna. Jag har funderat på våra favoritupplevelser. Hade du något som sticker ut i ditt sinne? Hej John. Definitivt. Jag har haft några otroliga upplevelser som jag kommer att värna om för alltid. Vad sägs om dig? Det låter fantastiskt.
Jag har också haft några favoritupplevelser som har lämnat en bestående inverkan på mig. Det är alltid trevligt att reflektera över de speciella stunderna. Absolut. Några av mina favoritupplevelser handlar om att resa till nya platser och fördjupa mig i olika kulturer. Känslan av äventyr och upptäckt är oöverträffad. Jag kan relatera. Att resa är ett otroligt sätt att bredda våra horisonter och få en djupare förståelse för världen. Det är en skattkista av unika upplevelser. Definitivt. Jag minns en speciell resa till Bali. De livliga färgerna, hisnande landskap och varm gästfrihet hos lokalbefolkningen gjorde det till en oförglömlig upplevelse. Bali låter fantastiskt. Jag kan bara föreställa mig skönheten och lugnet på platsen. Det är otroligt hur resor kan transportera oss till olika världar och skapa varaktiga minnen. Absolut. Det är inte bara destinationen utan också upplevelserna inom som gör den speciell. Utforska det lokala köket, ansluta till människor och prova nya aktiviteter. Allt bidrar till magin. Det är så sant. Kombinationen av sevärdheter, ljud, smaker och interaktioner skapar ett väv av minnen. Det är de unika upplevelserna som stannar hos oss. Definitivt. Och det handlar inte bara om resor. Några av mina favoritupplevelser involverar personliga prestationer, som att slutföra en utmanande vandring eller lära sig en ny färdighet. Jag kan relatera till det. Personliga prestationer kan vara otroligt uppfyllande. De driver oss ut ur våra komfortzoner och ger oss en känsla av prestation. Absolut. Jag minns när jag lärde mig spela gitarr. Känslan av att strumma i strängarna och skapa musik var otroligt givande. Det är en färdighet som jag fortfarande njuter av idag. Det är fantastiskt. Musik är ett kraftfullt sätt att uttrycka oss och hitta glädje. Att lära sig spela ett instrument är en vacker resa av självupptäckt. Definitivt. Och på tal om självupptäckt, en av mina favoritupplevelser var att delta i en meditationsreträtt. Det gjorde det möjligt för mig att ansluta till mitt inre jag och hitta en känsla av fred. Det låter otroligt. Meditation är en underbar övning för mindfulness och introspektion. Det är fantastiskt hur det kan ge klarhet och lugn i våra liv. Absolut. Det är viktigt att söka upplevelser som överensstämmer med våra intressen och värderingar. De kan ge oss enorm glädje och personlig tillväxt. Jag kunde inte hålla med mer. Våra favoritupplevelser formar vem vi är och bidrar till vår övergripande lycka. Det är viktigt att skapa utrymme för dem i våra liv. Lektion 5. Utgångsdatum och uppgraderingar. Hej Anna, jag har funderat på utgångsdatum på produkter. Vissa har dem, men andra verkar vara för evigt. Det är lite förvirrande. Vad är din uppfattning om det? Hej John, du har rätt. Utgångsdatum kan variera beroende på produkt. Vissa föremål, som lättfördärvlig mat, har tydliga utgångsdatum för att säkerställa säkerhet och färskhet. Men andra, som hushållsartiklar, kanske inte har ett specifikt utgångsdatum. Det är vettigt. Så, hur vet vi när vi ska uppgradera eller ersätta något om det inte finns något utgångsdatum? Väl, i avsaknad av ett utgångsdatum, det finns några faktorer att tänka på.
Bedöm först objektets skick. Fungerar det fortfarande ordentligt? Om inte, kan det vara dags för en uppgradering. Det är en bra poäng. Funktionalitet är nyckeln. Om något inte längre tjänar sitt syfte eller orsakar mer besvär än nytta är det förmodligen dags att överväga en uppgradering. Exakt. Dessutom kan tekniska framsteg göra äldre versioner av produkter föråldrade. Om det finns betydande förbättringar i prestanda eller funktioner kan det vara värt att uppgradera. Jag förstår vad du menar. Att hålla jämna steg med framsteg är viktigt, särskilt inom områden som elektronik eller programvara. Uppgradering kan förbättra våra upplevelser och förbättra effektiviteten. Absolut. Det är också värt att överväga kostnaden för att underhålla eller reparera en artikel kontra kostnaden för att uppgradera till en nyare version. Ibland är det mer kostnadseffektivt att uppgradera. Det är en bra poäng. Om kostnaderna för reparationer eller underhåll uppväger fördelarna med uppgradering är det en tydlig indikation på att det är dags för en förändring. Exakt. Det är viktigt att väga för- och nackdelar och fatta ett välgrundat beslut. Uppgradering kan ge nya funktioner, förbättrad prestanda och till och med kostnadsbesparingar på lång sikt. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att göra val som överensstämmer med våra behov och mål. Ibland kan en uppgradering öppna upp nya möjligheter och förbättra vår övergripande upplevelse. Absolut. Och det handlar inte bara om fysiska produkter. Att uppgradera oss själva, våra färdigheter och våra kunskaper är lika viktigt. Personlig tillväxt har inget utgångsdatum. Det är en bra poäng. Att kontinuerligt lära sig, förvärva nya färdigheter och söka personliga utvecklingsmöjligheter är avgörande för tillväxt och förblir relevant i en föränderlig värld. Exakt. Precis som tekniken utvecklas, så gör vi det också. Genom att uppgradera oss själva kan vi anpassa oss, trivas och utnyttja nya möjligheter som kommer vår väg. Jag älskar det perspektivet. Att uppgradera oss själva är en pågående resa med självförbättring och självupptäckt. Det håller oss engagerade, motiverade och redo för vad som än kommer härnäst. Absolut. Låt oss omfamna begreppet utgångsdatum och uppgraderingar i både våra fysiska ägodelar och personliga tillväxt. Det är vägen till kontinuerlig förbättring och framgång. Väl sagt. Låt oss göra medvetna val, uppgradera vid behov och fortsätta utvecklas. Utgångsdatum och uppgraderingar är en del av resan mot ett bättre och mer uppfyllande liv. Lektion 6. Kloka råd. Hej Anna, jag uppskattar alltid ditt fantastiska råd. Du verkar ha en förmåga att erbjuda värdefulla insikter. Har du några andra tips till mig? Hej John. Tack för dina vänliga ord. Jag är glad att mitt råd har varit till hjälp för dig. Självklart har jag några fler tips i ärmen. Vad söker du specifikt råd om? Väl, jag är alltid angelägen om att lära mig och förbättra mig själv. Några tips på hur jag kan bli en effektivare kommunikatör. Absolut. Effektiv kommunikation är nyckeln i olika aspekter av livet. Ett tips jag har är att aktivt lyssna på andra. Var uppmärksam på deras ord, kroppsspråk och känslor. Det visar att du värdesätter deras perspektiv och främjar bättre förståelse. Det är ett fantastiskt tips.
Aktivt lyssnande är så viktigt för att bygga starka kontakter och undvika missförstånd. Jag kommer definitivt att arbeta med att vara mer uppmärksam. Ett annat tips är att vara uppmärksam på ditt eget kroppsspråk och röstton. Icke-verbala ledtrådar kan tala mycket. Behåll ögonkontakt, använd öppna och välkomnande gester och tala med en säker och respektfull ton. Det är en bra påminnelse. Vårt kroppsspråk och ton kan påverka hur vårt budskap tas emot avsevärt. Jag kommer att göra ett medvetet försök att projicera positiva och lättillgängliga icke-verbala ledtrådar. Underbart! Ett annat tips för effektiv kommunikation är att vara tydlig och kortfattad i ditt meddelande. Undvik onödig jargong eller invecklat språk. Gå direkt till saken, men ge också tillräckligt med sammanhang för tydlighet. Jag ser värdet i det. Tydlig och kortfattad kommunikation säkerställer att vårt budskap är lätt att förstå och undviker förvirring. Jag kommer att sträva efter att vara mer uppmärksam på min meddelandeleverans. Det är utmärkt. Slutligen, var alltid öppen för feedback och villig att anpassa din kommunikationsstil. Varje interaktion är en möjlighet att lära sig och växa. Ta konstruktiv kritik som en chans att förbättra. Det är ett bra tankesätt att ha. Genom att omfamna feedback kan vi förfina våra kommunikationsförmågor och bli bättre kommunikatörer totalt sett. Jag kommer ihåg att omfamna feedback med ett öppet sinne. Underbart! Kom ihåg, effektiv kommunikation är en livslång färdighet som kan gynna dig inom alla livsområden, oavsett om det är personliga relationer, professionella miljöer eller till och med avslappnade samtal. Jag kunde inte hålla med mer. Ditt råd är ovärderligt och jag uppskattar att du delar dessa tips med mig. Jag är glad över att omsätta dem i praktiken och bli en mer effektiv kommunikatör. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom bara ihåg att det är en resa av ständig förbättring. När du tillämpar dessa tips och får mer erfarenhet kommer dina kommunikationsförmågor utan tvekan att blomstra. Tack så mycket. Jag är tacksam för din vägledning och stöd. Jag kommer att fortsätta arbeta med dessa tips och sträva efter att bli den bästa kommunikatören jag kan vara. Lektion 7. Utforska nya hobbyer. Hej Anna. Jag har funderat på att prova något nytt. Några förslag? Hej John. Absolut. Det finns så många spännande hobbyer du kan utforska. Vad är du intresserad av? Jag har alltid varit fascinerad av fotografering. Tycker du att det är en bra hobby att börja med? Definitivt. Fotografering är ett fantastiskt sätt att fånga vackra stunder och uttrycka din kreativitet. Du kan börja med en grundläggande digitalkamera och experimentera med olika vinklar och motiv. Det låter jättebra. Jag har sett några fantastiska landskapsfotografier online. Några tips om hur du fångar hisnande landskap. Självklart. Först måste du hitta rätt plats. Leta efter platser med intressant terräng, livfulla färger eller unika landmärken. Tänk sedan på ljusförhållandena. Tidig morgon eller sen eftermiddag ger ofta det bästa naturliga ljuset för landskapsfotografering. Det är vettigt. Jag kommer att ha det i åtanke. Hur är det med porträtt? Jag tycker att de är lite utmanande. Porträtt kan vara knepigt, men med övning kommer du att behärska dem.
Fokusera på att fånga känslorna och personligheten hos personen du fotograferar. Försök experimentera med olika poser, belysningsinställningar och bakgrunder för att skapa en unik atmosfär. Jag förstår. Det låter som att jag också måste utveckla ett öga för detaljer och komposition. Några råd om det? Absolut. Komposition spelar en viktig roll i fotografering. Kom ihåg regeln om tredjedelar, där du delar ramen i tredjedelar horisontellt och vertikalt. Placera ditt huvudämne längs dessa linjer eller i deras korsningar för en mer visuellt tilltalande komposition. Det är ett användbart tips. Jag kommer definitivt att prova det. Förresten, hur är det med efterbehandling? Hur viktigt är det? Efterbehandling kan förbättra dina fotografier och ge dem en professionell touch. Du kan använda redigeringsprogram för att justera ljusstyrka, kontrast, färger och beskärning. Var bara försiktig så att du inte överdriver det. Det handlar om att hitta rätt balans. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för råd. Jag är verkligen glad att starta den här nya hobbyn. Lektion 8. Lösa wifi-problem. Hej Anna. Jag har haft lite problem med mitt internet nyligen. Några förslag på hur du förbättrar wifi-signalen? Hej John. Jag kan hjälpa dig med det. Långsam eller svag wifi kan vara frustrerande, men det finns flera saker du kan försöka förbättra det. Låt oss först börja med grunderna. Har du försökt starta om din router? Ja, jag har redan provat det, men det verkade inte göra någon betydande skillnad. Okej. En sak du kan göra är att flytta din router. Se till att den är placerad på en central plats i ditt hus, borta från hinder som väggar eller apparater som kan störa signalen. Det är en bra poäng. Jag ska försöka flytta den till en mer central plats. Vad sägs om andra enheter som kan vara anslutna till wifi? Kan de påverka signalen? Absolut. Andra enheter kan konsumera bandbredd och påverka den totala prestandan för ditt wifi. Se till att du inte har för många enheter anslutna samtidigt. Koppla bort onödiga enheter eller applikationer som använder mycket bandbredd. Jag insåg inte det. Jag har flera enheter anslutna för det mesta. Jag kopplar bort de jag inte använder för närvarande. Det borde hjälpa. Dessutom kan du försöka ändra wifi-kanalen på din router. Ibland kan det finnas störningar från andra närliggande nätverk som använder samma kanal. Hur byter jag wifi-kanalen på min router? Du kan komma åt routerns inställningar genom att skriva dess IP-adress i din webbläsare. Leta efter avsnittet trådlösa inställningar, där du bör hitta ett alternativ för att ändra kanal. Experimentera med olika kanaler för att hitta den med minst störning. Det är bra att veta. Jag ska ge det ett försök. Finns det något annat jag kan göra för att förbättra min wifi-signal? Ja, du kan också överväga att använda en wifi-förlängare eller ett mesh-nätverkssystem. Dessa enheter hjälper till att utöka räckvidden för din wifi-signal och eliminera döda fläckar i ditt hus. Ja, jag har hört talas om dem. Jag ska titta på att få en wifi-förlängare för att öka signalen i områden med svag täckning. Det är en bra idé. Det borde definitivt hjälpa.
Och kom ihåg att om allt annat misslyckas kan du kontakta din internetleverantör för ytterligare hjälp. Jag uppskattar din hjälp. Dessa tips bör lösa mina wifi-problem. Tack så mycket. Lektion 9. Hållbara levnadsval. Hej Anna. Jag har funderat på att leva en mer hållbar livsstil. Har du några förslag på var du ska börja? Hej John. Det är jättebra. Att göra hållbara val är avgörande för miljön. Ett enkelt steg du kan ta är att minska ditt koldioxidavtryck. Har du hört talas om den termen förut? Ja, jag har hört talas om det, men jag är inte riktigt säker på vad det betyder. Kan du förklara? Visst. Ditt koldioxidavtryck avser mängden växthusgaser, särskilt koldioxid, som släpps ut i atmosfären som ett resultat av dina dagliga aktiviteter och livsstilsval. Ja, jag förstår. Så, för att minska mitt koldioxidavtryck, vad kan jag göra? Det finns många saker du kan göra. Till exempel kan du börja med att spara energi i ditt hem. Stäng av lampor och koppla ur elektronik när de inte används, och överväg att byta till energieffektiva apparater. Det är en bra poäng. Jag kommer att vara mer uppmärksam på min energianvändning. Vad sägs om transport? Hur kan jag göra det mer hållbart? Transport är en betydande bidragsgivare till koldioxidutsläppen. Överväg att använda kollektivtrafik, samkörning eller cykling när det är möjligt. Om du behöver köra, välj ett el- eller hybridfordon. Jag kommer definitivt att utforska dessa alternativ. Vad mer kan jag göra för att leda en mer hållbar livsstil? En annan viktig aspekt är att minska avfallet. Öva på de 3 R. Minska, återanvända och återvinna. Minimera engångsartiklar. Återanvänd eller donera föremål istället för att kasta bort dem. Och se till att återvinna ordentligt. Jag uppskattar tipsen. Det verkar som om ett hållbart liv kräver medvetna val i olika aspekter av livet. Finns det några specifika vanor jag bör anta? Absolut. Du kan börja med att konsumera mindre och välja produkter som är miljövänliga. Stöd lokala och hållbara företag. Odla din egen mat om möjligt och prioritera naturliga och ekologiska produkter. Det är bra förslag. Jag ska försöka införliva dem i min livsstil. Finns det något annat jag bör tänka på? Ja, var uppmärksam på din vattenanvändning. Spara vatten genom att ha kortare duschar, fixa läckor och använda vatteneffektiva armaturer. Överväg också att stödja förnybara energikällor som sol- eller vindkraft. Jag tänkte inte på vattenanvändningen. Tack för att du tog upp det. Jag kommer definitivt att arbeta med att minska min vattenförbrukning. Lektion 10. Förberedelser för strandresor. Hej Anna, jag planerar en strandresa snart. Några förslag på vilka väsentligheter jag ska packa. Hej John! Så spännande! Att gå till stranden är alltid kul. Det finns några viktiga saker du bör se till att packa. Jag är i alla öron. Vilka är måste haves för en strandresa? Först och främst,
Glöm inte solskyddsmedel. Det är viktigt att skydda din hud från solens skadliga strålar. Se till att välja en bredspektrum solskyddsmedel med hög SPF. Det är en bra påminnelse. Solskyddsmedel är definitivt ett måste. Vad mer ska jag ta med? Du behöver också en strandhandduk eller matta att koppla av på. Det är en bra idé att ta med en extra handduk för att torka av efter simning. Bra poäng. Jag ska se till att packa tillräckligt med handdukar för alla. Vad sägs om snacks och drycker? Absolut. Glöm inte att packa några uppfriskande drycker och snacks. Håll dig hydratiserad med vatten, och du kan också ta med lite frukt, smörgåsar eller andra lätta snacks för att hålla dig energisk. Jag kommer definitivt att packa lite snacks och drycker att njuta av på stranden. Vad sägs om underhållning? Det är alltid kul att ha lite strandunderhållning. Överväg att ta med en strandboll, frisbee eller till och med en bärbar högtalare för lite musik. Det bidrar till strandatmosfären och håller alla underhållna. Bra idéer. Jag ska se till att packa några strandspel och en högtalare för att ställa in stämningen. Finns det något annat jag borde ta med? Glöm inte dina badkläder och ett byte av kläder. Det är också en bra idé att ta med ett parasoll eller ett parasoll för att ge lite skugga. Jag ska definitivt packa mina badkläder och lite extra kläder. Ett paraply låter som en bra idé att ha lite skugga på stranden. Slutligen, kom ihåg att ta med en strandväska för att bära alla dina väsentligheter. Det ska vara tillräckligt rimligt för att hålla allt bekvämt. Jag ska se till att ha en strandväska för att hålla allt organiserat. Tack för påminnelsen. Jag blir mer upphetsad över min strandresa nu. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Ha en fantastisk tid på stranden. Njut av solen och sanden. Tack. Jag kan inte vänta på detta strandäventyr. Jag ska se till att ha allt väsentligt packat. Lektion 11. Konstuppskattning. Hej Anna. Jag besökte nyligen ett konstmuseum och det var helt otroligt. Har du varit på en förut? Hej John. Ja, jag älskar att besöka konstmuseer. De erbjuder en unik upplevelse och en chans att uppskatta olika konstformer. Vilket museum gick du till? Jag gick till Metropolitan Museum of Art. Samlingen var stor och mångsidig, spänner över olika tidsperioder och konstnärliga stilar. Det låter fantastiskt. Vilken typ av konst tyckte du mest om? Jag blev särskilt intresserad av renässansmålningarna. Detaljnivån och användningen av livfulla färger var fängslande. Renässanskonst är verkligen fascinerande. Konstnärerna under den perioden var mästare i att fånga känslor och skapa realistiska skildringar. Har du utforskat några andra konstformer? Ja, jag utforskade också sektionen för samtida konst. Det var spännande att se hur konstnärer uttrycker sina idéer och känslor genom okonventionella medier och abstrakta former. Samtida konst kan vara tankeväckande och öppen för tolkning. Det är intressant att se de olika perspektiv och koncept som konstnärer tar fram. Fångade något specifikt konstverk din uppmärksamhet?
Det fanns en skulptur gjord helt av återvunnet material som verkligen stod ut för mig. Det var ett kraftfullt uttalande om hållbarhet och vikten av att återanvända. Det låter som ett tankeväckande stycke. Konst har makten att väcka känslor och förmedla viktiga budskap. Det är underbart att konstnärer kan använda sin kreativitet för att öka medvetenheten om pressande frågor. Absolut. Konst har ett sätt att överskrida språk och kulturella hinder, vilket gör det till en universell uttrycksform. Det gör att vi kan ansluta till andra och utforska olika perspektiv. Konst har verkligen ett sätt att föra människor samman. Det uppmuntrar dialog och antänder samtal. Lärde du dig något nytt under ditt besök? Ja, jag lärde mig om olika konstnärliga tekniker och det historiska sammanhanget bakom olika konströrelser. Det fördjupade min förståelse och uppskattning för konsten som helhet. Det är fantastiskt. Konstmuseer är inte bara visuellt fängslande utan också pedagogiska. De ger värdefull insikt i historia, kultur och utvecklingen av konstnärliga stilar. Jag kunde inte hålla mig mer. Konstmuseer är skattkammare av kunskap och inspiration. Jag ser redan fram emot mitt nästa besök. Det är underbart att se din entusiasm. Konst har ett sätt att berika våra liv och bredda våra horisonter. Jag hoppas att du fortsätter att utforska och uppskatta olika konstformer. Tack så mycket. Jag kommer definitivt att göra det. Konst har blivit en nyvunnen passion för mig och jag kan inte vänta med att fördjupa mig djupare i denna fascinerande värld. Lektion 12. Herbgarden deligts. Hej Anna, jag har odlat en liten örtagård och jag har basilika, persilja, timjan och mynta. De täcker ett brett utbud av smaker för matlagning. Hej John, det är underbart. Att ha färska örter lätt tillgängliga kan förbättra smaken på dina rätter. Hur planerar du att använda dem? Jag är glad att experimentera med olika recept och införliva dessa örter i min matlagning. Basilika är perfekt för pesto och persilja ger en fräsch touch till sallader. Basilika och persilja är verkligen mångsidiga örter. De ger en explosion av smak till många rätter. Timjan är också bra för att lägga djup till soppor och grytor. Absolut. Timjan ger en varm och jordig smak till salta rätter. Och låt oss inte glömma mynta. Det är fantastiskt för uppfriskande drycker och desserter. Mynta är en fantastisk ört att ha. Det kan höja cocktails, te och till och med fruktsallader. Det lägger till ett coolt och uppfriskande element till alla recept. Jag är glad att du tycker det. Jag kan inte vänta med att göra några mojitos och mintinfunderat vatten. Perfekt för varma sommardagar. Mojitos är ett klassiskt val. Kombinationen av mynta, lime och rom är helt enkelt förtjusande. Det är ett bra sätt att njuta av de färska smakerna i din trädgård. På tal om trädgårdar, har du några örter eller växter som du tycker om att odla? Ja, jag har en liten örtagård också. Jag älskar att odla rosmarin och gräslök. Rosmarin ger en doftande touch till rostat kött, medan gräslök är idealiska för att garnera rätter. Rosmarin och gräslök är utmärkta val. De ger verkligen en unik smak till måltiderna.
Jag måste överväga att lägga till dem i min örtagård också. Det är värt att ge dem ett försök. Att odla örter ger dig inte bara färska ingredienser utan förbinder dig också med naturen. Det är en givande och terapeutisk upplevelse. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är något speciellt med att skörda örter från din egen trädgård och använda dem i din matlagning. Det ger en personlig touch till varje maträtt. Absolut. Det är en underbar känsla att ha en koppling till maten du lagar. Dessutom är det ett bra sätt att utforska nya smaker och utöka dina kulinariska färdigheter. Jag är angelägen om att fortsätta utforska örtvärlden och experimentera med olika kombinationer i mina recept. Det är en pågående upptäcktsresa. Det är andan. Njut av processen och ha kul att utforska de otroliga smakerna som örter ger till din matlagning. Jag är säker på att dina rätter kommer att bli ännu mer härliga. Tack så mycket. Din uppmuntran betyder mycket. Här är många smakrika och läckra måltider framöver. Skål! Lektion 13. Musikalisk flykt. Hej Anna, fastnar du någonsin i trafiken ibland? Jag tycker att det kan vara ganska frustrerande, men jag lyssnar på musik för att fördriva tiden. Hej John. Ja, trafik kan vara en olägenhet. Jag har upplevt min rättvisa del av förseningar på vägen. Musik är verkligen ett bra sätt att göra situationen mer uthärdlig. Vilken typ av musik lyssnar du vanligtvis på? Jag tycker om ett brett utbud av genre, från pop och rock till klassisk och jazz. Det beror på mitt humör och trafiksituationen. Vad sägs om dig? Jag har också en varierad musiksmak. Jag uppskattar olika stilar och artister. Det är intressant hur musik kan framkalla olika känslor och skapa en stämning för tillfället. Absolut. Musik har ett sätt att transportera oss till en annan värld, även när vi sitter fast i trafiken. Det är som en tillfällig flykt från liv och rörelse i vardagen. Det är ett vackert sätt att uttrycka det. Musik har kraften att lyfta vårt humör och ge en känsla av tröst. Det kan förvandla ett vardagligt ögonblick till något magiskt. Jag kunde inte hålla mig mer. Ibland, när jag sitter fast i trafiken, hamnar jag vilse i melodierna och texterna. Det blir en minikonsert i min bil. Det är underbart hur musik kan skapa en personlig fristad i våra egna fordon. Det gör att vi kan koppla bort från omvärlden och fördjupa oss i rytmen och harmonin. Exakt. Och det handlar inte bara om själva musiken. Texterna resonerar ofta med våra egna erfarenheter och känslor, vilket gör resan mer meningsfull. Texter har ett sätt att tala till våra hjärtan, eller hur? De kan förmedla djupa budskap och berätta historier som vi kan relatera till. Det är som att ha en följeslagare i bilen. Absolut. Musik kan vara en tröstande närvaro, särskilt under frustrerande stunder som att fastna i trafiken. Det hjälper till att lindra spänningen och ge en känsla av lugn. Det är fascinerande hur musik har en så djup inverkan på vårt välbefinnande. Det har förmågan att lyfta vårt humör, minska stress och få tiden att gå snabbare. Det är så sant. Musik är ett universellt språk som förbinder människor och överskrider hinder. Det är en källa till glädje och inspiration som vi alla kan uppskatta.
Verkligen. Oavsett om det är genom att sjunga med, knacka på fingrarna eller helt enkelt svänga i takt, har musik ett sätt att föra oss samman och göra resan roligare. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Så nästa gång du fastnar i trafiken, kom ihåg att slå på dina favoritlåtar och låt musiken vägleda dig genom resan. Absolut. Låt musiken vara din följeslagare och fly från frustrationerna på vägen. Omfamna melodierna och låt den bära dig till en bättre plats. Tack så mycket. Dina ord resonerar med mig. Musik är verkligen en kraftfull kraft som kan förvandla en vardaglig pendling till en minnesvärd upplevelse. Tills nästa gång, fortsätt att njuta av livets rytm. Lektion 14. Levande stil. Hej Anna, nyligen. Vad tycker du om att bära ljusa färger? Jag har funderat på att lägga till lite färger i min garderob. Hej John! Att bära ljusa färger kan vara ett fantastiskt sätt att uttrycka dig själv och lägga till en touch av livlighet till dina kläder. Det kan verkligen göra ett uttalande. Vad är dina tankar? Jag håller med. Ljusa färger har kraften att lyfta vårt humör och fånga människors uppmärksamhet. De kan ge en känsla av glädje och förtroende för vårt utseende. Absolut. Det är fantastiskt hur färger kan påverka våra känslor och uppfattningar. Att bära djärva nyanser kan få oss att känna oss mer energiska och utstråla positivitet. Det är sant. Jag har märkt att när jag bär ljusare färger får jag fler komplimanger och positiva reaktioner från andra. Det är ett bra sätt att sticka ut. Verkligen. Levande färger tenderar att fånga människors uppmärksamhet och göra ett bestående intryck. De kan göra din outfit minnesvärd och skapa en känsla av individualitet. Jag har särskilt dragits till nyanser som kungblått och solskensgult. De verkar så glada och uppfriskande. Vilka är några ljusa färger du tycker om att ha på dig? Jag älskar att experimentera med olika färger, men nyligen har jag dragit mot korall och smaragdgrön. Korall är en vacker, varm ton, medan smaragdgrön ger en touch av elegans. Korall och smaragdgrön är utmärkta val. De låter som mångsidiga färger som enkelt kan införlivas i olika ensembler. Har du några stylingtips? Definitivt. När du bär ljusa färger är det viktigt att balansera dem med neutrala toner. Att till exempel kombinera en koralltopp med vita byxor kan skapa ett friskt och elegant utseende. Jag förstår. Så att kombinera ljusa färger med neutrala färger kan skapa en harmonisk och väl sammansatt outfit. Det handlar om att hitta rätt balans. Exakt. Det handlar om att skapa en visuell balans som gör att de ljusa färgerna kan lysa utan att överväldiga det övergripande utseendet. Tillbehör kan också spela en roll för att lägga till färger. Jag hade inte tänkt på tillbehör. Hur kan de förbättra en levande outfit? Tillbehör som statement-örhängen eller en färgglad halsduk kan komplettera och förbättra de ljusa färgerna du bär. De kan lägga till ett extra lager av intresse och knyta ihop hela utseendet. Det är vettigt. Tillbehör kan vara pricken över i som kompletterar den övergripande estetiken. De ger en möjlighet att visa upp din personliga stil. Absolut.
Att uttrycka din personliga stil genom livfulla färger och accessoarer är ett underbart sätt att omfamna din individualitet och göra ett modeuttalande. Jag är glad att införliva mer ljusa färger i min garderob och experimentera med olika kombinationer. Det är ett roligt och kreativt sätt att höja mina modeval. Jag är glad att höra det. Omfamna den livliga sidan av moden och ha kul att utforska de oändliga möjligheterna som ljusa färger erbjuder. Din stil kommer säkert att lysa. Tack så mycket. Din uppmuntran betyder mycket. Här är en garderob fylld med färg och självuttryck. Tills nästa gång, håll dig snygg och omfamna skönheten i livfulla nyanser. Lektion 15. Smart bokning. Hej Anna! När det gäller att boka boende ser jag alltid till att läsa boendebeskrivningarna noggrant och kommunicera eventuella specifika krav. Det hjälper till att säkerställa en smidig upplevelse. Vad är din inställning? Hej John! Jag håller helt med. Att läsa fastighetsbeskrivningar noggrant är viktigt för att undvika överraskningar och hitta en plats som uppfyller dina behov. Tydlig kommunikation är nyckeln. Hur kommunicerar du dina krav? Jag når vanligtvis ut till värden eller fastighetsförvaltaren direkt via bokningsplattformen. Jag ställer alla frågor jag har och ger information om mina preferenser eller speciella önskemål. Det hjälper till att skapa en tydlig förståelse. Det är ett smart tillvägagångssätt. Direkt kommunikation gör att du kan klargöra eventuella osäkerheter och se till att fastigheten kan tillgodose dina behov. Det är viktigt att vara proaktiv. Absolut. Genom att vara proaktiv och ställa frågor kan du samla all nödvändig information för att fatta ett välgrundat beslut. Det sparar dig från potentiella besvikelser senare. Det är viktigt att ta hänsyn till faktorer som plats, bekvämligheter och eventuella specifika krav du kan ha. Att läsa fastighetsbeskrivningarna noggrant hjälper dig att bedöma om det passar rätt. Ja, fastighetsbeskrivningar ger ofta värdefull information om fastighetens funktioner, närliggande attraktioner och eventuella begränsningar. Att känna till dessa detaljer kan hjälpa dig att göra ett välgrundat val. Dessutom är det en bra idé att kolla in de recensioner som lämnats av tidigare gäster. De kan ge insikter om fastighetens skick, renlighet och värdens lyhördhet. Det är en bra poäng. Recensioner erbjuder ett förstahandsperspektiv från personer som har bott på fastigheten. De kan ge dig en bättre känsla av vad du kan förvänta dig och hjälpa dig att fatta ett välgrundat beslut. När du har samlat all nödvändig information är det viktigt att kommunicera dina krav tydligt. Låt värden eller fastighetsförvaltaren veta om eventuella specifika behov eller preferenser du har. Exakt. Tydlig kommunikation säkerställer att båda parter är på samma sida. Det hjälper värden att förstå dina förväntningar och göra alla nödvändiga arrangemang för att tillgodose dig. Och tveka inte att be om förtydligande om det är något du är osäker på. Det är bättre att ha all information i förväg för att undvika missförstånd. Jag kunde inte hålla med mer. Det är bättre att be om förtydligande än att anta och bli besviken senare. Öppen och ärlig kommunikation är nyckeln till en framgångsrik bokningsupplevelse. Absolut. Genom att vara noggrann i din forskning och effektivt kommunicera dina behov kan du öka dina chanser att hitta det perfekta boendet och njuta av en trevlig vistelse.
Tack så mycket. Dina insikter är värdefulla. Med dessa tips i åtanke kommer jag att vara mer säker på mina framtida bokningsinsatser. Här är problemfria resor och minnesvärda vistelser. Lektion 16. Att möta efterfrågan. Hej Anna. Jag vet att det är svårt att hålla jämna steg med efterfrågan. Vad sägs om dig? Hur hanterar du situationer när det finns en hög efterfrågan på något? Hej John. Det kan verkligen vara utmanande att möta hög efterfrågan. När jag står inför sådana situationer försöker jag prioritera och hitta sätt att effektivt hantera den ökade efterfrågan. Vad sägs om dig? Prioritering är nyckeln. Jag fokuserar på att identifiera de mest kritiska uppgifterna eller artiklarna som efterfrågas och fördela resurser därefter. Det hjälper till att säkerställa att de väsentliga behoven tillgodoses först. Det är ett smart tillvägagångssätt. Genom att prioritera kan du hantera de brådskande kraven och förhindra flaskhalsar. Det möjliggör ett smidigare arbetsflöde och kundnöjdhet. Absolut. Kundnöjdhet är avgörande, särskilt när efterfrågan är hög. Jag strävar efter att ge utmärkt service och se till att kundernas behov tillgodoses efter bästa förmåga. Att tillhandahålla utmärkt service går långt för att hantera hög efterfrågan. Det hjälper till att bygga kundlojalitet och positiv mun till mun, vilket ytterligare kan öka efterfrågan. Du har rätt. Positiv mun till mun kan förstärka efterfrågan och skapa en tillväxtcykel. Det är viktigt att upprätthålla höga standarder och leverera en bra upplevelse konsekvent. Förutom att prioritera och tillhandahålla utmärkt service tycker jag att det är bra att samarbeta med ett team eller delegera uppgifter för att säkerställa effektivitet. Att arbeta tillsammans kan hjälpa till att hantera efterfrågan effektivt. Samarbete är nyckeln. När efterfrågan ökar kan sammanslagning av resurser och expertis göra en betydande skillnad. Det möjliggör ett mer strömlinjeformat och effektivt svar. Verkligen. Genom att utnyttja styrkorna hos varje TIA-medlem kan vi kollektivt hantera den ökade efterfrågan och leverera resultat mer effektivt. Dessutom är det viktigt att förutse efterfrågan och planera framåt så mycket som möjligt. Att hålla ett öga på marknadstrender och kundernas preferenser hjälper till att ligga steget före. Förväntan är avgörande. Genom att hålla oss informerade om marknadstrender och förstå kundernas behov kan vi fatta proaktiva beslut för att möta efterfrågan mer effektivt. Absolut. Proaktivitet är avgörande inför hög efterfrågan. Det gör det möjligt för oss att anpassa och göra nödvändiga justeringar för att säkerställa att vi uppfyller kundernas förväntningar. Och i situationer där efterfrågan överstiger kapaciteten är det viktigt att kommunicera öppet med kunderna. Att hantera sina förväntningar och erbjuda alternativ kan hjälpa till att upprätthålla godvill. Transparent kommunikation är avgörande. Det skapar förtroende och förståelse mellan företag och kunder. Det är viktigt att vara ärlig om begränsningar och utforska alternativa lösningar. Genom att effektivt hantera efterfrågan och tillhandahålla exceptionell service kan vi skapa en positiv upplevelse för kunderna, även under utmanande tider. Det skiljer oss åt och främjar långsiktiga relationer. Det är sant. Att gå den extra milen för att möta efterfrågan visar engagemang och engagemang. Det lämnar ett bestående intryck och uppmuntrar kunderna att återvända. Lektion 17. Teamsamarbete.
Hej Anna, är du en lagspelare? Jag tycker absolut om samarbete. Vad sägs om dig? Tycker du värde i att arbeta tillsammans med andra? Hej John! Ja, jag tror starkt på kraften i samarbete. Genom att arbeta som ett team kan vi samla olika färdigheter och perspektiv, vilket leder till bättre resultat. Vad är dina tankar? Jag kunde inte hålla med mer. Samarbete tar fram det bästa hos alla inblandade. Det gör att vi kan utnyttja varandras styrkor och kollektivt uppnå mer än vi kunde individuellt. Exakt. När vi samarbetar kan vi utnyttja ett bredare utbud av idéer och expertis. Det främjar kreativitet, innovation och främjar en miljö med ömsesidigt stöd. Samarbete förbättrar också kommunikationsförmågan, eftersom vi lär oss att effektivt förmedla våra tankar och aktivt lyssna på andras perspektiv. Det är en värdefull färdighet för personlig och professionell tillväxt. Absolut. Aktivt lyssnande är en viktig del av samarbetet. Det hjälper oss att förstå olika synpunkter, lösa konflikter och bygga starkare relationer inom teamet. Och när vi arbetar tillsammans mot ett gemensamt mål fördelar vi arbetsbelastningen och gör framsteg mer effektivt. Det är en win-win situation för både individerna och laget. Det stämmer. Genom att dela ansvar och lita på varandras förmågor kan vi utföra uppgifter mer effektivt. Det skapar också en känsla av kamratskap och främjar en positiv laganda. Samarbete gör det också möjligt för oss att lära av varandra. Vi kan utbyta kunskap, färdigheter och erfarenheter, vilket leder till personlig och professionell tillväxt. Att lära av våra lagkamrater är ovärderligt. Varje person tar med sig en unik uppsättning expertis och erfarenheter till bordet. Vi kan bredda våra horisonter och utveckla nya färdigheter genom samarbete. Dessutom hjälper samarbete oss att övervinna utmaningar mer effektivt. När vi möter hinder som ett team kan vi brainstorma lösningar, ge support och gemensamt hitta den bästa vägen framåt. Det är sant. Samarbetande problemlösning leder ofta till mer robusta lösningar. Genom att kombinera våra styrkor och perspektiv kan vi ta itu med komplexa utmaningar och uppnå bättre resultat. Dessutom främjar samarbete en känsla av prestation och delad framgång. Att fira prestationer som ett team skapar en positiv arbetsmiljö och motiverar alla att sträva efter excellens. Att fira milstolpar tillsammans stärker teamets sammanhållning och moral. Det förstärker tanken att vi är en del av något större och uppmuntrar oss att fortsätta arbeta tillsammans. Tack så mycket! Dina insikter är värdefulla. Samarbetet tar verkligen fram det bästa i oss och leder till anmärkningsvärda resultat. Här är för att främja starkt lagarbete och uppnå fantastiska saker tillsammans. Lektion 18. Simning och höstglädje. Hej Anna! Och jag älskar att simma också. Det är en så uppfriskande aktivitet. Vad sägs om dig? Tycker du om att simma också? Hej John! Absolut. Simning är ett av mina favorittidsfördriv. Det är något otroligt befriande med att glida genom vattnet. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och svalka under sommaren. Jag kunde inte hålla med mer. Känslan av viktlöshet i vattnet är verkligen anmärkningsvärd.
Det är inte bara en fantastisk träningsform utan också ett sätt att koppla av och varva ner. Definitivt. Simning engagerar flera muskelgrupper och främjar kardiovaskulär kondition. Det är en aktivitet med låg effekt som är lämplig för människor i alla åldrar och fitnessnivåer. Det är det som gör simning så mångsidig. Det är en livslång färdighet som kan avnjutas för skojs skull, fitness eller till och med som en tävlingssport. Möjligheterna är oändliga. Absolut. Oavsett om det är att simma varv i en pool, utforska havets underverk eller helt enkelt plaska runt i en sjö. Det finns alltid något magiskt med att vara i vattnet. Jag kunde inte hålla med mer. Vattnet har ett sätt att fängsla våra sinnen och erbjuda en känsla av lugn. Det är ett bra sätt att undkomma liv och rörelse i vardagen. Och på tal om fängslande upplevelser, har du någonsin märkt höstens skönhet? Jag tycker att de färgglada bladen under den säsongen är helt fascinerande. Åh, ja. Hösten är en säsong med livfulla färger och naturlig skönhet. Bladens eldiga röda, apelsiner och gyllene nyanser skapar ett pittoreskt landskap som är svårt att motstå. Exakt. Det föränderliga lövverket ger en unik charm till omgivningen. Det är en tid då naturen förvandlar sig själv, och vi kan bevittna underverk under de skiftande årstiderna. Hösten betyder också en tid av övergång och reflektion. Det är en säsong som inbjuder oss att sakta ner, uppskatta nuet och omfamna skönheten i förändring. Det är så sant. Hösten uppmuntrar oss att omfamna förändring precis som löven som graciöst faller från träden. Det är en påminnelse om att förändring kan vara en vacker och nödvändig del av livet. Absolut. Naturens cykel lär oss värdefulla lektioner om motståndskraft, att släppa taget och omfamna en ny början. Det är en underbar metafor för personlig tillväxt och självreflektion. Och låt oss inte glömma glädjen med höstaktiviteter som äppelplockning, pumpasnitning och mysiga kvällar tillbringade vid eldstaden. Det är en säsong som ger värme, komfort och en känsla av nostalgi. Du har helt rätt. Hösttraditioner skapar varaktiga minnen och ger möjligheter att få kontakt med nära och kära. Det är en tid att njuta av de enkla nöjen och skapa nya upplevelser. Lektion 19. Handla tillsammans. Hej Anna, visst är det alltid roligare att handla med någon. Vilken tid ska vi träffas? Jag är glad att utforska butikerna och hitta några bra erbjudanden. Hej John, jag håller med. Att shoppa med en vän lägger till ett extra inslag av njutning. Vad sägs om att vi träffas klockan 10? På så sätt har vi gott om tid att bläddra och få ut det mesta av vår shoppingresa. Låter bra. 10:00 är det. Finns det några specifika butiker eller områden du vill besöka? Jag är öppen för förslag och angelägen om att upptäcka nya platser. Jättebra. Jag har hört talas om en trendig butik i centrum som har unika kläder och accessoarer. Det kan vara värt att kolla in. Och det finns också ett stort varuhus i närheten med ett brett utbud av alternativ. Det låter perfekt. Jag är alltid redo för att utforska nya modetrender. Låt oss börja med butiken och sedan ta oss till varuhuset. Vi kan ta oss tid och njuta av varje shoppingupplevelse. Utmärkt plan.
Det är viktigt att njuta av processen och inte rusa igenom den. Vi kan snubbla över dolda pärlor och oväntade fynd längs vägen. Dessutom ger det oss en chans att komma ikapp och dela våra modepreferenser. Absolut. Shopping handlar inte bara om att skaffa nya saker, utan också om själva upplevelsen. Det är en möjlighet att uttrycka vår personliga stil och upptäcka bitar som får oss att känna oss trygga och bekväma. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att hitta kläder och accessoarer som resonerar med oss och speglar vem vi är. Det är en form av självuttryck och ett sätt att öka vårt självförtroende. Och att ha en shoppingkompis som du gör upplevelsen ännu roligare. Vi kan erbjuda varandra ärliga åsikter, hjälpa varandra att hitta den perfekta passformen och göra hela processen mer interaktiv och rolig. Det är sant. Att shoppa tillsammans gör att vi kan lära oss av varandras modekänsla och upptäcka nya stilar som vi kanske inte har övervägt tidigare. Det vidgar vårt perspektiv och hjälper oss att kliva ut ur våra komfortzoner. Absolut. Det är alltid spännande att prova något nytt och experimentera med olika utseende. Att shoppa tillsammans uppmuntrar oss att vara öppensinnade och omfamna nya trender och stilar som vi kanske inte har upptäckt på egen hand. Och låt oss inte glömma glädjen att hitta en hel del eller snubbla på en försäljning. Att dela dessa stunder av spänning och tillfredsställelse med en vän lägger till ett extra lager av lycka till shoppingupplevelsen. Du har helt rätt. Spänningen i ett bra fynd är oöverträffad. Det är som att upptäcka en gömd skatt. Och att kunna dela den spänningen med en vän förstärker glädjen. Lektion 20. Resepreferenser. Hej Anna, jag planerar en resa och ville be om ditt råd. Kan du rekommendera en bra bok att läsa under resan? Hej John. Självklart hjälper jag gärna till. Vilken genre tycker du om? Fiktion, facklitteratur eller något annat? Jag är öppen för olika genrer, men jag är på humör för en fängslande roman som kommer att hålla mig uppslukad. I så fall rekommenderar jag starkt The Shadow of the Wind av Carlos Ruiz Zafón. Det är ett gripande mysterium som utspelar sig i Barcelona. Det låter spännande. Jag lägger till den i min läslista. Tack för rekommendationen. Förresten, när jag bokar mitt flyg kan jag välja min plats också. Absolut. De flesta flygbolag tillåter passagerare att välja sina platser under bokningsprocessen. Det är ett bra sätt att se till att du är bekväm under flygningen. Det är bra att veta. Jag föredrar att ha en fönsterplats för att njuta av utsikten. Det gör resan roligare för mig. Jag förstår. Fönsterstolar erbjuder en fantastisk möjlighet att titta på molnen eller beundra landskapen nedan. Exakt. Dessutom är det lättare att vila mot fönstret när jag vill ta en tupplur under flygningen. Det är en giltig punkt. Att kunna luta sig mot fönstret kan ge lite extra komfort. Finns det några andra sittplatser jag bör överväga? Jag vill få ut det mesta av min flygupplevelse. Tja, om du värdesätter enkel åtkomst till gången och föredrar att sträcka benen, kan en gångstol vara ett bra val. Ja, jag förstår. En gångstol skulle vara bekväm,
Särskilt för längre flygningar när jag kanske behöver flytta runt lite. Ja, det kan vara bekvämare för pauser i badrummet eller att gå upp för att sträcka benen under flygningen. Det är sant. Jag kommer att ta hänsyn till detta när jag väljer min plats. Tack för råd. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Låt mig veta om du har några andra frågor eller behöver ytterligare hjälp. Säker sak. Jag uppskattar din vägledning. Nu, med en bra bok i handen och en noggrant utvald plats, är jag redo för min resa. Det är underbart att höra. Jag önskar er en fantastisk resa fylld med fängslande läsning och bekväma resor. Tack så mycket. Jag ser fram emot det. Här är en minnesvärd resa och trevliga stunder längs vägen. Skål för det! Må din resa fyllas med härliga äventyr och oförglömliga upplevelser. Tack än en gång. Jag är tacksam för din hjälp. Jag kommer säkert att dela med mig av mina reseberättelser när jag kommer tillbaka. Jag kan inte vänta med att höra om dina äventyr. Säkra resor och ha en fantastisk tid. Jag ska. Ta hand om dig och hörs snart.